Hej, jag heter Malin Berggren Griffiths och jag jobbar som kurator på BRIS. Och det innebär att jag stöttar barn genom chatt, mejl och telefon. Det handlar ju ofta om saker som har med deras relationer att göra. Kanske har man hamnat i en konflikt med sin kompis eller med sin pojk eller flickvän eller i ens kompisgäng. Det kan också handla om hur man har det på sina sociala medier och hur det påverkar ens mående. Det kan också handla om hur man har det hemma och familjekonflikter som uppstår i relation till ens mobilanvändning eller skärmtid. Och ibland är det ju så att det handlar om barn som har skickat till en början frivilliga nakenbilder, alltså nudes till främlingar eller kända personer och sen hamnat i någon typ av utpressningssituation där de är hotade och känner sig jättelåsta och inte alls vet hur de ska ta sig ur den här svåra situationen. Med det sagt och alla de exemplen så skulle jag säga att barn pratar om nätet på massa andra sätt också och oftast har de det ju bra och är trygga på nätet och det känns som ett viktigt tillägg. Jag skulle säga att så fort du har ett barn som har ett liv på nätet, oavsett ålder, så är det ju läge att engagera sig och vara intresserad. Precis som att du liksom engagerar dig i vad ditt barn gör på fritiden eller på fotbollsträningen, så behöver du engagera dig i hur barnet har det på nätet och liksom observera hur verkar mitt barn må. Sen handlar det ju om att bygga en grundtillit, att det finns ett förtroende med barnet och att man liksom löpande över tid bygger det här förtroendet så att barnet vet att man finns där. Det är bra att försöka komma undan lite från det här och tänka att man ska ha det stora snacket. Det blir ganska laddat och kan bli ganska stelt och pinsamt för, tror jag, båda parterna. Så att man försöker tänka mer att man ska ha en löpande dialog med sitt barn över tid och prata om gränser, om sina egna, om andras, introducera samtyckesbegreppet och liksom försöka ta exempel. Kanske man ser något som har hänt på tv eller i ens vardag och sådär. Att försöka integrera det här i den diskussionen, de diskussioner man redan har med sitt barn. Se till att det finns lugn och ro, att ni inte är stressade eller hungriga, så att man tänker på att det finns, ja, som sagt, bra förutsättningar för att prata helt enkelt. Då tycker jag du ska börja med att påminna dig om att de allra flesta barn gör så mycket de bara kan för att inte göra sina föräldrar oroliga, arga, ledsna eller besvikna. Så att försöka, att även om det väcker starka känslor hos dig, för det är klart det kan göra det, försöka sitta i båten och påminna om att det här handlar faktiskt om mitt barn. Att ge plats och ställa frågor istället för att tala om. Att liksom stötta och berömma att barnet gör rätt som berättar. Att liksom ta bort den här skammen, att påminna om att du har inte gjort något fel. Att absolut inte skälla på ett barn som har varit utsatt för någonting. För det är ju aldrig ett barns fel att den har blivit utsatt för någonting jobbigt. Det kan ju kännas svårt och man kan behöva fråga vid många tillfällen utan liksom att vara tjatig, och man kan behöva fundera kring vilka situationer som brukar vara mer framgångsrika. Men det kan ju vara så att det inte går, och då tycker jag att man som förälder ska vända blicken lite inåt och så här syna sig själv i sömmarna. Vad är det som gör att mitt barn inte vill, och vad är det jag skickar ut? Men om det är helt ett tvärlåsning så påminn barnet om att det finns ju andra vuxna. Det finns släktingar, det finns lärare, det finns kuratorer på skolan. Och att peppa, att prata med andra. Man kan prata också anonymt med oss på BRIS. Och om man som förälder behöver lite vägledning eller stöd så är man jättevälkommen att ringa till vår vuxentelefon. Det man som förälder inte kan påtala nog, det är att jag finns alltid här. Oavsett vad som har hänt, oavsett vad du har blivit utsatt för, så kommer jag alltid finnas här. Och du ska inte behöva bära på en hemlighet mot din egen vilja.